En av årets på förhand mest uppskrivna deltagare är OS-guldmedaljören Charlotte Kalla. Hon skrev under sin skidkarriär historia bland annat som den första svenska kvinnliga längdskidåkaren att vinna individuella guld i både OS och VM. När hon i mars 2022 åkte sitt sista lopp satte hon också punkt för en lysande karriär. I vår snörar hon alltså på sig dansskorna och nu står det klart vem hon kommer att få vid sin sida. Det blir ingen mindre än Tobias Karlsson som kommer att lära Kalla allt om tio dans på bästa sändningstid under våren. Nu berättar Tobias själv om den stora lyckan, alltså vilken ynnest. Har återigen blivit ihoparad med en svensk legend. En av Sveriges genom tiderna mest framgångsrika idrottskvinnor, den helt ljuvliga Charlotte Kalla, skriver han på Instagram. Han ser mycket fram emot att öva med Kalla inför den nya säsongen. Jag blir som allra bäst när jag har någon som Charlotte i mina armar. En som går in varje dag i träningssalen med viljan, fokuset och ett skatt som aldrig är långt bort. Jag är så taggad på våren och njuter redan varje sekund, skriver Tobias Karlsson. Som också får starkt stöd i kommentarsfältet till inlägget, där flera tidigare Let's Dance-deltagare hört av sig med peppande ord. Bland dessa fjolårets komet Marie Mandelmann, som slutade på tredje plats, och skriver ett hjärta i kommentarerna som stöd till Kalla och Karlsson. Även vinnaren från 2019, Kristin Kaspersen, har hört av sig till Tobias, så roligt. Grym duo, skriver Kaspersen. Magdalena Forsberg, som tävlade med Tobias samma år i finalen mot just Kaspersen och Kalle Sterner, skriver, så skoj, Dream Team. Längtar till att få följa er resa, skriver Forsberg.